kvar då i Post Office? Det vet jag inte, han var kvar när jag dog. Som att det var någon som sprang ut därifrån och sen... Fint i unga hem. Någon som sprang ut ur Post Office. Var det en sån där jävel med röd? Okay. Oh, jag fick en! What a play! Hold on. Jag ska se på Twitch replay sen. Se ifall det verkligen var något sick. Lät sick. Oh! What a play! Han hade en Scar och jag hade en Kruger. Jag dog. Vad det var. Ja du Erik, efter att ha kollat på den här lilla snutten 4 gånger kan jag säga att jag inte är imponerad. Jag ger dig 3 utav 10 möjliga blazers. Du får nog prestera lite bättre till nästa gång, tycker jag.